Ja, medan politikerna har pratat så har nu tre personer med synnerligen välmöblerade hjärnor lyssnat. Jag hälsar Lars Calmfors, Karin Pettersson och Göran Zettergren välkomna. Ni får försöka tränga ihop er på något vis. Jag börjar då presentationen med Lars Calmfors. Jag anser att han är Sveriges mest respekterade nationalekonom. Och nu ska jag avslöja, believe it or not, att det är Lars Calmfors som gick på tolkskolan samtidigt med Erik Åsbrink. Du behöver inte lyssna nu, Erik, men Lars Calmfors gick ut som etta därifrån. Lärde du dig några obehagliga såna här tortyrknep och obehagliga förhörstekniska saker? Nej, det sysslade vi inte med på den tiden. Sen så spårade det så småningom ur på tolkskolan. Däremot så använde vi ju förstås metoden good cop, bad cop. Och jag kan väl säga att, ja, jag ska inte säga vad Erik var och vad jag var. Har du några förutsättningar att spela the bad cop? Nej, du behöver inte. Det har jag nog inte. Du ingår dessutom i en grupp som utser Nobelpristagaren i ekonomi. Är det korrekt? Nej, inte nu, men jag har, gjort det. Men då var det klokt att du hoppade av, därför att då har du chans att få det själv. Det tror jag inte. Det kan nog uteslutas. Varför det? Nej, det ska man ha åstadkommit mycket mer än vad jag har gjort. Det var belyggsamt. Du utredde konsekvenserna av ett eventuellt svenskt medlemskap i EMU. Du är dessutom, som jag tycker, briljant krönikör i Dagens Nyheter. Jag tror att dina alster bävar alla finansministrar för oavsett färg. Då ska vi då vända oss till Karin Pettersson. För Karin Pettersson har precis samma bakgrund som två av de tidigare deltagarna. Precis som socialdemokraten Erik Åsbrink så valde du att gå på kapitalisternas högborg Handels. Hur kom det sig? Jag är från Stockholm. Jag ville stanna i Stockholm. Jag gillar den här stan. Jag ville plugga på en liten skola. Så det var det. Hur kommer det sig att det är så många framgångsrika socialdemokrater som har gått där? I varje fall flest stycken. Jag tror för min egen del så blev Handelshögskolan ett politiskt uppvaknande. Det är en väldigt borgerlig miljö, eller var det på min tid. Så att jag radikaliserades politiskt då. Så det kanske är så att den som har avvikande åsikter tvingas in i den socialdemokratiska follan på Handelshögskolan. Numera finns det i varje fall en rätt livaktig socialdemokratisk förening. Det fanns det också. Det fanns det också. Så det fanns en liten rebellgrupp som man kunde ansluta sig till. Men är det då lite överdrivet så att Handels är viktigare i socialdemokratisk plantskola än SSU och Unga Örnar? Nej, absolut inte. Jag kan inte liksom partiet på det sättet. Jag kom in så pass sent, men det är ju olika. Jag tycker att det är bra att det finns många vägar in i politiken och att det finns många vägar in i från olika håll, från akademin, från fackligt håll, från ungdomsförbund. Jag tycker det borde finnas fler sådana sätt att ta sig in. Dessutom har du precis som Linda Norlund praktiserat i FN-högkvarteret på svenska FN-representationen. Ja, det är många år sedan nu. Du gillade inte det? Jo, jag älskade det. Det var en fantastisk upplevelse, absolut. Sen var du med och grundade tidningen Fokus. Mm. Och var det så att ni var två chefredaktörer samtidigt, där den ena var borgerlig och den andra socialdemokratisk? Vi var tre personer som grundade Fokus. Och jag hade en bakgrund inom socialdemokratin. Martin Ådahl, min dåvarande kollega, kom från centerpartistiskt håll, och så hade vi en sån här public service balanspunkt, Martin Ahlqvist i mitten. Så att det blev en slags det blev en bra balans. Men vi hade ju en gemensam ambition att göra Fokus till ett att med fokus på kvaliteten i journalistiken. Vi var intresserade av politik, men vi ville inte driva någon politisk hållning i tidningen. Och det var vi väldigt överens om. Det gick väldigt bra. Sen har du jobbat både i utrikesdepartementet och finansdepartementet som politisk sakkunnig, eller vad man ska kalla det. Och inför 2010 års val var du vad som officiellt kallas kommunikationschef på Socialdemokratiska partiet, även om jag brukar kalla det propagandachef. Och jag säger det till Per Nilsson på Moderaterna, då blev han väldigt arg, men du tog det med fattning faktiskt. Jag har blivit kallad för så mycket i mina dagar. Nu gick ju inte det så bra. Nej, det gick väldigt dåligt.
Men det berodde inte på dig? Nej, ja, jag vet inte. Jag gjorde så gott jag kunde. Man kan inte göra så mycket mer. Men du fick i alla fall bli politisk chefredaktör som följd av detta. Mm. Jag vet inte om det var som följd av det eller trots detta misslyckande. Men ja, jag kom till Aftonbladet efter valet 2010. Hur trivs du där då? Jag älskar mitt jobb. Jag älskar också tiden på. Jag har nästan gillat alla mina jobb, men det här är nog det roligaste faktiskt. Plus då att du är en av de största opinionsbildarna. Det finns inte många tv-soffor som du inte har suttit. Den tredje recensenten jobbar för arrangörerna TCO. Göran Zettergren är chefekonom där. Jag har fått lära mig att man ska säga chefekonom, även om jag alltid sagt chefsekonomen. Och du har också ett gediget CV. Du har jobbat på Konjunkturinstitutet och på Riksbanken. Och du är filosofielicensiat i nationalekonomi. Har du haft Lars som lärare? Ja. Okej. Det har inte satt så mycket spår. Okej, då ska vi höra vad ni säger om vad som har sagts hittills. Vi börjar med Lars. Nej, jag håller med väldigt mycket av det som har sagts. Att, en halvtimme på. Så att, ja, nej, alltså, jag tycker också att det behövs en skattereform. Att, dels på grund av avstegen som har gjort från det tidigare. Och dels därför att vi har fått ny kunskap. Och förhållandena har också ändrats. Så att... I grova drag så är jag helt med på det här att jag tycker vi skulle ha en lägre marginalskatt på de högsta inkomsterna. Kanske inte skulle vilja gå så långt som att ta bort så att säga, helt den statliga skatten. Men att högsta marginalskatten bör i varje fall minskas. Jag vill ha en enhetlig moms. Jag vill ha tillbaka fastighetsskatten för att få ett system som hänger ihop. Där kanske jag är lite mer radikal än andra. Av fördelningsskäl så skulle jag vilja ha fastighetsskatten progressiv. Jag skulle vilja ha en enhetlig kapitalinkomstbeskattning. Där jag fick det inte till 9, jag fick det till 7 olika skattesatser. Men även det är för mycket. Jag gillar den här idén om att löpande ta ut beskattning på realisationsvinster, alltså även på orealiserade vinster. Det tror jag fördelningsskäl skulle det vara väldigt bra att göra på aktier. Alltså att man löpande tog ut en beskattning av de kapitalvinster som har uppkommit fastän de är orealiserade. För att i och med att vi har inte 30% beskattning av aktievinster idag, utan i och med att den skatten är uppskjuten när det blir reavinster så är den väldigt mycket lägre. Och det är ju ojämnt fördelade kapitalinkomster är ju ett av de viktigaste skälen till att inkomstspridningen i Sverige har ökat. Ja, arvs- och gåvoskatten kan jag tänka mig att återinföra också av fördelningsskäl. Jag kanske inte ser lika dramatiskt på de här 3.12-reglerna, alltså möjligheterna att... Oj, då kan du beskriva 3.12-regler. Nej, det är svårt att göra, men vad det handlar om... Det var därför jag bodde i att ägare av fåmansbolag så att säga, ska ju fördela sina inkomster mellan arbetsinkomster och kapitalinkomster. Och då har man vissa regler för det. Men de har blivit väldigt generösa, det håller jag med Erik om. Så att de ger möjligheter till skatteundandragande. Och jag är helt med på att man bör skärpa dem. Också av fördelningsskäl och effektivitetsskäl förstås. Så att det är väl så som jag ser på behovet av skattereform. Ja, Karin, nu får du bli skatteexpert. Det ska jag gärna bli. Jag har också jobbat med punktskatter en gång på Finansdepartementet som politisk sakkunnig då, inte som tjänsteman. Men det var länge sedan det också. Jag tänkte, det är en intressant diskussion. Jag kan väl också säga att jag håller med om ganska mycket. Jag ser ett behov av en stor skattereform. Jag skulle vilja lyfta in ett par perspektiv som jag tycker förstärker ett par av de trådar som har varit uppe här. Och det ena är ju den här diskussionen vi har nu om robotisering och globalisering, där vi ser att jobb försvinner, vi har en snabb strukturomvandling. Och vad ska man dra för slutsatser av det? Jag kan hålla med om principen att vi inte ska... om man skulle ta ett större tag så är det inte skatt på arbete som ska upp. Utan det är, om vi tittar på...
Både fördelningsperspektivet så är det ju i, när det gäller kapitalinkomster som en grupp har dragit iväg i samhället. Och det är också så att vi ser en utveckling med en ganska snabb kapitalackumulation. Det är ganska få personer i det här, den här större strukturomvandlingen. Jobb försvinner, kapital ansamlas hos en liksom mindre grupp. Hur utifrån ett både socialt och effektivitetsperspektiv har man en, liksom en bra beskattning i en sån tid av omvandling? Och då måste vi fundera på att beskatta kapital på ett annat sätt än vi gör idag. Så att om jag får välja, jag skulle gärna se en överenskommelse. Jag kan absolut tänka mig att ta bort värnskatten om man höjer skatt på kapital och på förmögenheter och ser till att både utifrån ett rättvisa och ett effektivitetsperspektiv då. Och det här går ju in i den lite större diskussion som finns kopplat till de här slutsatserna från Piketty som vi diskuterade mycket förra året med att det verkar som att arbete lönar sig allt sämre, det verkar som att det lönar sig allt mer att lägga pengar på hög. Vad får det för konsekvenser när det gäller makt, när det gäller fördelning, när det gäller liksom samhällskontraktet? Det verkar inte funka riktigt så som vi har haft, så som det ser ut idag. Och skattesystemet är ju ett sätt att komma till rätta med det här. Ett annat perspektiv som vi inte har pratat så mycket om, men som någon har nämnt, det är ju att det verkar som att vi kommer behöva höja skatter. Skattekvoten måste upp om vi ska kunna behålla de ambitioner vi har idag när det gäller välfärdsåtagandet. Och det måste vi på allvar nu börja diskutera. Det är liksom ingen liten sak. Och jag tror att det här, det blir lätt en diskussion mellan höger och vänster, att liksom högern vill sänka skatten och vänstern vill höja dem. Men det finns en större konsensus än så, tror jag, när det gäller vilken typ av service och vilken typ av åtagande som medborgarna förväntar sig. Och om vi ska klara det så behöver vi fundera på att bredda skattebaser och att inse att vi kanske faktiskt måste, även om man är då folkpartist eller någonstans i mitten, höger i mitten, att faktiskt få upp skatter. Och det är en svår och stor fråga. Sen är det ju massa andra saker som jag skulle vilja säga. Shit. Men ska jag fortsätta prata? Ja, visst. Sen har vi någonting som vi inte pratat så mycket om här. Och jag är lite kanske, nu har inte jag läst ungdomsförbundens hela rapport. Men klimatfrågan, om vi ska ha ett omställningsperspektiv, så är ju det en stor fråga. Sen måste jag erkänna, och det hade de med sin. Ni har med det, ja. Men för det är ju någonting, det är någonting som jag inte kan så bra. Men vi skulle behöva ta in det i diskussionen, tror jag också. Vad ska man göra med det? Är det höjda miljöskatter? Det är nog höjda miljöskatter, tror jag. Men man måste fundera kring, kan man skatteväxla? Hur blir den samlade effekten? Det tror jag för lite om, och det kanske är för att det inte är allas specialitet eller liksom specialområde i de som diskuterar de här frågorna. Men sen så håller jag med om att det är absurt idag, och det blir en felallokering av resurser sammantaget när så pass mycket skattesubventioner går till vissa boendeformer. Det gör ju också att det blir ett mindre utrymme för att använda pengar till saker som faktiskt skulle behövas, investeringar, välfärdssatsningar. Det är mycket pengar som försvinner där. Och det är ett större problem, så att säga, än att det är orättvist. Det kanske större problemet är att liksom resurserna på totalen används fel. Istället för investeringar som skulle kunna påverka produktiviteten och tillväxten, så lägger man det väldigt stora pengar till en viss grupp som har en viss typ av boendeform. Och det här är väldigt svårt politiskt att komma åt. Och jag tror ju någonstans att ska man liksom kunna lösa ut de här frågorna och ha en större diskussion, det måste till en större reform där man kan väga saker mot varann och där man liksom kan få någonting i ena änden och bli av med någonting i andra änden. För att bara avskaffa ränteavdragen utan att göra någonting annat, eller att bara avskaffa värnskatten utifrån ett socialdemokratiskt perspektiv, det går inte, utan du måste fundera över helheten. Men det gör det ju hela väldigt komplext, och de politiska förutsättningarna idag för det är små. Men mina liksom grund
ingångar är väl, vi kan inte troligen höja skatten på arbete speciellt mycket. Vi måste hitta sätt att höja skatten på kapital och förmögenheter utifrån ett rättvise, effektivitets- och liksom, samhällskontraktsperspektiv. Vi behöver fundera över klimatet. Vi måste klara välfärden, så att vi behöver på något sätt liksom bredda skattebaser och få upp skattekvoten. Och Göran då, tycker du att det behövs en ny skattereform? Ja, det tycker jag. Och det är ju svårt att komma in så här sist på banan och komma med något väldigt nytt. Jag håller med om det mesta som har sagts här. Vi behöver en skattereform, det vore bra om det vore en bred, politiskt förankrad sådan. Men man kan säga att problemen idag framstår inte lika akuta som de var kanske inför 90-talets skattereform. Varför inte? Alltså det har varit en hel del avsteg från den här principen av likformighet och neutralitet. Och det gäller den här fördelningen mellan skatter och olika inkomstslag, kapital och arbete. Och det tror jag att man borde korrigera. Också en något som man talar om då, där med hälften kvar. Det är ju inte bara så att vi har den här permanenta värnskatten. Det är också om man tittar på arbetsgivaravgifterna, vad de används till. Numera är det, tror jag, för tjänstemannagrupper i hög grad en ren löneskatt. Alltså av de här 31% vi betalar arbetsgivaravgift, så är det 10%, nästan 10 procentenheter allmän löneavgift, som det heter. Alltså det är en dold inkomstskatt. Och så har vi det här taket för sociala förmåner, pensioner och sånt, som gör att jag tror att för tjänstemän så är huvuddelen av arbetsgivaravgifterna inte sociala avgifter i egentlig mening. Sen en annan sak, det gäller det här RUT och ROT. Jag tycker att ska man göra avsteg från den här likformighet eller neutralitetsprincipen, så kan det finnas goda skäl. Och jag tycker att i de allra flesta fall så har det inte funnits det. Det gäller matmomsen och så vidare. Eller det här restaurangmomsen för att det ska ge jobb och så vidare. RUT och ROT, tycker jag att det finns. Eller åtminstone RUT, så fanns det vissa sådana skäl. Men det man ska tänka på, som kanske inte nämns ofta i debatten, det är hur enormt stor den här subventionen är. Man säger att det är hälften av arbetskostnaden. Men så är det inte. Det är hälften av vad företaget tar av kunden. När jag räknade på det här för ett par år sedan, så var subventionen 135% av arbetskostnaden. Hur kom det sig då? Ja, därför att den här personen då som kommer och städar fick 100 kronor i timmen, 135 kronor i arbetskostnad. Företag tog 400 kronor. Staten betalade 200 kronor av det. Och det här vore väl okej om det fanns en väldigt klar avgränsning med vad som är en rottjänst och vad som inte är det. Men det är ju väldigt godtyckligt. Och jag tror att det finns ju många som har blivit föreslagna att man skriver att det är städning när det är någonting helt annat. Det finns också sådana företag som gör det. Så att istället för att om syftet var att minska svartarbete, så öppnar det här en helt ny marknad för skattefusk, eller vilka. Sen när det gäller bostadsbeskattningen, så tycker jag också att det var olyckligt. Den här avskaffandet av fastighetsskatten. Man kan diskutera hur hög den skulle vara. Alltså skulle kunna ha sänkt den och så vidare. Men både den här regressiva karaktären, så att alla betalar lika mycket över en viss nivå, tycker jag är stötande. Men också hur den finansierades med den här flyttskatten. Det tror jag är ett växande problem. Inte minst ur arbetsmarknadssynpunkt. Att man vet att bara att äga sin bostad
minska rörligheten i för arbetskraften. Men ska man dessutom, som många i Stockholmsregionen som har ägt sina villor i 10-15 år, betala flera hundratusen, kanske en miljon kronor bara för att flytta? Ja, jag tror att det är skadligt. Jag tror inte att det där är hållbart, och det måste åtgärdas. Det är ett problem idag. Man märker att par som barn har flytt hemifrån sitter kvar i sin villa ute i Bromma eller på andra ställen. Därför att, ja, väntar några år så kanske den där är avskaffad, och då slipper man betala den. Jag kanske stannar där. Okej, om vi då börjar i en annan ände än med de tidigare. Vilka av er anser att skattetrycket måste höjas, skattekvoten? Ja. Lars såg väldigt försiktig ut. Nej, egentligen inte. Jag har skrivit det, tror jag, åtskilliga gånger. Alltså att det var väl Bengt som tycker jag sammanfattade på ett bra sätt. Alltså vi har ju en demografisk utveckling med en åldrande befolkning, och det kommer att innebära höjda offentliga utgifter på någon procent av BNP, kanske 2% av BNP, så som i huvudsak ligger då i kommunerna. Sen har vi dessutom det här med att vi inte har något försvar längre i Sverige, och alla andra än politikerna inser att det som man har tillfört är ju fullständigt otillräckligt. Vad jag ser framför mig är ju att jag tror att, alltså det kommer att tvingas fram. Jag tror att alla partier i slutändan kommer att ställa sig bakom att vi måste ha en viss höjning av skattekvoten. Men som Erik sa förut, den kommer ju ändå att hamna långt under, så att säga, vad den var när den var som högst. Ja, vad talar du om? Jag vet inte om det är 44-45 nu. Och det var, ja, var det över 50%. Ja, jag menar en uppgång med ett par procentenheter, 2-3 procentenheter. Alltså den storleksordningen, när vi inte binder mig för någon exakt siffra. Jag ska kanske säga så här, att jag tror att i den... Jag delar helt vad som har sagts om de politiska svårigheterna förstås, att få till stånd en skattereform. När man en gång liksom har gjort... populära saker, eller populära och populistiska saker. Vi har ingen internationell trend till skattereformer som kan vara en hjälp nu. Vi har dessutom Sverigedemokraterna som, tror jag, om man fick en bred uppgörelse mellan de andra partierna, så skulle de förstås motsätta sig, antar jag, en höjd fastighetsskatt och höjd moms. Och det skulle skapa ett problem för de andra partierna. Men alltså där det möjligen kan finnas ett hopp, det är väl då det här att om vi måste få till stånd en viss höjning av skattekvoten, då öppnar ju det för en diskussion på hur kan vi göra det på det mest effektiva sättet. Gör man ingenting, ja, då kommer det ju bli så att det är kommunalskatterna som åker upp. Och det är inte något bra, för att det höjer ju marginalskatterna på arbete. Och att det möjligen skulle kunna upp, så att säga, lyfta så småningom för en vettig diskussion om vilka förändringar ska vi genomföra när vi ändå måste höja skatterna. Och att man i det sammanhanget möjligen skulle kunna få en skattereform. Det är väl, tycker jag, den realistiska förhoppning som kan finnas. Du nämnde ju demografin som skäl för skattehöjningar, det vill säga att allt färre yrkesverksamma ska försörja allt fler äldre. Men baseras det inte möjligen då på den gamla demografin? Nu kommer det ju fler och fler flyktingar och invandrare som är unga i produktiv ålder, och det används ju som ett argument, det tycker jag är ett mycket bra argument för att vi ska ha en sån här generös inställning. Men kan inte det göra ändå att balansen blir lite bättre än vad den var tidigare? För de kommer ju också att betala skatt. Ja, givet att vi får dem i arbete. Och nu är ju problemet då att det kommer många med väldigt låg utbildning som är väldigt svåra att få in. Och vi tar inte fast heller till... Också om vi tittar på Syrien så är det ju mycket kvalificerade, ja, många akademiker. Ja, som vi inte heller tar tillvara på bästa sätt. Nej, men det är byråkratins fel, den får man. Jo, men ändå ett faktum.
Men det kommer inte att lösa problemet, så att säga. Att det här trycket, det kan påverka förstås omfattningen, eller gör det, men det kommer inte att lösa problemet, utan problemet finns där, att med rimliga ambitioner för, ja, så att säga, välfärden och för olika transfereringar som vi vill ha, så kan jag inte se hur man kan ligga kvar på det den skattekvot som vi har haft. Hur resonerar ni på TCO när det gäller skattetrycket? Alltså, vill era medlemmar ha högre skatt? Alltså, TCO har väl inte någon position eller skattetrycket. Min personliga prognos, det är att det kommer att stiga framöver. Men det finns ju ingen anledning att höja skatten idag baserat på den prognosen. Utan det får man ju ta allt eftersom det kommer. Men man ska ju ha en beredskap för det, och man bör ha en klar uppfattning om man måste höja skatteuttaget. Var ska man ta det ifrån där det gör min skada? En sak som gör mig lite orolig, och det kanske inte riktigt är skatter, men det gäller ju våra pensioner. Att jag är orolig för att väldigt många kommer få väldigt låga pensioner. Och att man kanske skulle se över pensionsavgiften. Och det kanske man ska göra redan idag. Men alltså avsätta mer pengar till pensionerna. Därför att om tillräckligt många människor inte ens når upp till minsta standard, då är det ett samhällsekonomiskt problem. Karin, hur mycket högre skattekvot kan man är möjlig, tror du? Politiskt eller? Ja. Nej, idag finns inga politiska förutsättningar överhuvudtaget för någon bredare överenskommelse när det gäller skatter. Det gör det ju inte, om man ska vara realistisk. Jag tror att vi kommer få se skattehöjningar i höstbudgeten. Och då blir det ju en diskussion om decemberöverenskommelsen och hur den kommer hålla under resten av mandatperioden. Vi har ju redan sett ett antal skattehöjningar aviserade, och jag tror att det kommer komma mer. Men det vi pratar om nu, och om man ska göra de här... Ja, för mig är det ju, som sagt, det är ju lite olika problem som vi pratar om här. Det ena är ju hur vi ska finansiera välfärden, och att skattekvoten måste upp. Det andra är att vi behöver fundera kring de här ökade ojämlikheterna som ju kommer mycket av, som sagt, att en grupp har fått väldigt mycket större inkomster från kapital. Det gör någonting också med ett samhälle. Vi har nästan ingen diskussion om det idag. Vi pratar om jobbskatteavdrag och alla säger att det är omöjligt att höja förmögenhetsskatten och återinföra fastighetsskatten. Okej, men vad gör vi då om vi måste ha upp med skattekvoten, och om vi ser de här ökade tendenserna till ekonomisk segregation och stora klyftor, att det får konsekvenser? Vi behöver ha en diskussion utifrån, tycker jag, också ett rättviseperspektiv. Och det fångas ju inte riktigt upp i de diskussioner som vi hade inledningsvis från Erik Åsbrink och Bengt Westerberg. De hade kanske inte det problemet på den tiden, utan det är en utveckling som vi har sett eskalera de senaste 10-15 åren, och som jag tycker vi måste fundera ganska noga över. Fast man kan säga att Erik föreslog ju återinför arvs- och gåvoskatt och lite sånt. Absolut, ja, det är ju åt det hållet. Men jag menar, själva problembilden, det är inte bara en fråga om enkelhet och att titta tillbaka till en enkel och förutsägbar modell, utan det är också en fråga om, är det så att de här eskalerande ojämlikheterna är så pass destruktiva att vi måste fundera över vad vi gör åt det, och om vi kan använda skattesystemet bättre. Ja, du var inne då på att man måste höja kapitalskatten. Mm. Men finns det inte ett problem där då, att är det någon skattebas som är flyktig, så är det kapital, att man då flyttar pengarna utomlands? Jo, det är ett problem. Jag tror ju också, Erik Åsbrink var inne på det, vi har ju det som är någorlunda positivt då, det är att vi har fått också, det är också ganska nytt de senaste 10 åren, ett väldigt mycket mer avancerat samarbete mellan länder. Skatteparadis finns inte riktigt på samma sätt längre. Så att förutsättningarna är faktiskt idag inte likadana, även om grundproblemet att pengar är flyktiga finns kvar. Men det finns ju saker man kan göra. Vi har pratat här om att man kan göra saker på fastighetssidan också. Det är ju också finns ju tydliga fördelningseffekter där. Jag skulle vilja lägga till lite där om kapitalinkomstbeskattningen. Att där är det ju en avvägning. Vi vet att kapitalinkomstbeskattning är en av de mest skadliga skatterna. Alltså därför det har stora effekter på
på sparandet. Och i och med att det har det, om en del av inkomsten sparas, så har det också effekter så att säga, på incitamenten att arbeta. Å andra sidan då, så har vi det här som har hänt med inkomstfördelningen. Och det är också så, som jag tänkte på när jag hörde Bengt och Erik, att anledningen till att man la beskattningen av kapitalinkomster på 30%, det var ju inte för att den skulle vara lägre än beskattningen av arbetsinkomster, utan det var ju därför att en del av kapitalinkomsterna var ju tidigare kompensation för inflation. Så det betydde att 30% kapitalinkomstbeskattning nominellt motsvarade kanske 50% på den reala avkastningen. Men det betyder ju att när vi inte längre har någon inflation, så att säga, när den är lägre, nu är den noll eller till och med negativ, då har ju faktiskt den reala kapitalinkomstbeskattningen sjunkit. Och, ja, det är en fråga om värderingar då. Hur ska man väga så att säga, effektivitet som talar för låg kapitalinkomstbeskattning mot fördelningshänsyn då, som talar för hög? Men om du får välja mellan att sänka skatten på arbete och att höja den på kapital? Nej, jag skulle nog landa i att jag tror att om man jag tror att man skulle kunna gå ner från de 30% om man gör den enhetlig. För alla liksom avsteg ligger vi långt under. Så att man skulle kunna lägga den på 25 eller någonting sånt. Nu ska vi alldeles strax släppa in publiken, men bara en sista fråga till er tre och svara då helst bara ja eller nej. Finns det förutsättningar, politiska eller andra, att under den här mandatperioden genomföra en stor skattereform? Nej. Nej, men politikerna skulle kunna göra ett bättre jobb genom att vara mer pedagogiska om varför vi behöver olika skatter. Göran? Det tror jag inte. Under nästa mandatperiod? Ja, säger jag då. Kanske. Jag hoppas det. Okej, jag får tacka er. Jag väntar. Jag vet inte riktigt. Nu får ni alltså ställa frågor, och jag skulle uppskatta om ni säger vad ni heter och i den mån ni representerar någon organisation. Jag föreslår att så många som möjligt kommer upp här. Nu räcker vi inte mikrofonerna, men det kanske kan lösas med någon lös mikrofon. Varsågoda, är det någon som vill ställa frågor? Säg då gärna om det är till någon särskild enskild som ni ställer. Ni får räcka mikrofoner om det inte funkar. Okej. Christian Skånberg satt en gång här i huset och jobbar åt andra branschorganisationer och fackförbund just nu. I debatten så anses skattefrågan vara på politikens A-lista. Det finns massa frågor som vill upp på politikens A-lista men inte befinner sig där. Ni har nämnt några. Klimatfrågan är en, kanske bostadsbristfrågan är en annan. Och många vill då koppla sin klimatfråga eller bostadsfråga till skattepolitiken för att få upp den på A-listan. Är det här något som underlättar eller försvårar den kommande skatteuppgörelsen? Är det någon särskild du vill ställa den till? Varsågod. Vem? Karin, du som journalist, då får du... Nej, men ju större komplexiteten blir, desto svårare blir det ju såklart. Å andra sidan måste man väl erkänna när det gäller till exempel bostadsmarknaden idag att inte koppla den till ränteavdrag, fastighetsskatt, det blir ju en väldigt halv analys av problemet. Så att, ja, jag känner mig som DNs ledarsida. Ja, å ena sidan och å andra sidan. Då får vi göra om ungdomsförbund. Ja, förlåt, Bengt. Nej, jag bara tänkte säga att det är som jag tror Karin sa det när hon inledde det här seminariet, att vi behöver skatter för att finansiera välfärden. Vi tar in skatter för att, och även för försvar och andra saker. Alltså det är ju skälet till att vi beskattar människor. Sen har vi också fördelningspolitiska syften, men ytterst är det ju det här att betala för välfärd och andra utgifter som vi behöver skatter. Jag håller med dig om att, och skatterna hänger ju därmed ihop med väldigt mycket annan politik. När det gäller miljöskatter så kan de naturligtvis bidra till finansiering, men där vill vi ju samtidigt med hjälp av miljöskatterna minska skattebasen. Så att där är ju lite mer kluvet hur man ska se på det här. Egentligen skulle vi gärna se att våra miljöskatter ledde till att skatteintäkterna krympte. Det är samma sak med alkoholskatter och sådär. Så det är alltid lite svårt att använda dem när vi diskuterar långsiktig finansiering, tycker jag. Linda, ser ut att vilja svara.
Nej, men jag tycker att det är helt rimligt att de här frågorna tas upp när man pratar om skattereform, eftersom vi vet att det är via lagstiftning och via skatter som politiker kan påverka hur människor beter sig och vilka val man gör. Och då måste man ju också som politiker vara enormt varsam, tycker jag, med vilka regelverk vi sätter upp, eftersom de sätter ramarna för val som människor gör sen. Och just vad gäller bostadsfrågan som du lyfte, även klimatfrågan, så tycker jag det är väldigt tydligt att de här frågorna bör vara en del av en ny skattereform. Erik? Jag har en extensiv tolkning av din fråga. Jag har tänkt på det här med att höja skatter, som då nästan alla har sagt är nödvändigt i framtiden på grund av den demografiska utvecklingen. Det är inte så lätt att peka ut vilka skatter som ska höjas. En del har förbrukats alltså för att finansiera skattereformen. Men vad jag tänker, lite råd till politikerna, koppla ihop det med åtgärder som ska göras. Alltså det, jag ska ta två exempel. Det ena som Göran nämnde, att pensionerna, de blir kanske för låga i framtiden. Kan man hitta en finansiering, och det är förmodligen någon form av avgift, som direkt kopplas till ökade pensioner i framtiden? Det blir lättare att smälta, svårare att gå emot. Ett annat exempel där jag inte förstår varför regeringen inte kopplade de ökade försvarsutgifterna till krav på skattefinansiering. Det var inga stora skatter som hade behövt. Att man inte gjorde det, utan bara fritt fram öka utgifterna, men oppositionen befrias från ansvaret att finansiera detta. Det tycker jag är mycket märkligt. Och det här kommer ju hända fler gånger. Försvarsutgifterna kommer med all säkerhet att öka ytterligare. Det måste kopplas till skattefinansiering. Bengt vill inte, ja. Jag vet inte om du vill replikera. Jo, jag inte replikera, men däremot skulle jag vilja i viss mån utmana TCO, för att det här seminariet har kommit till därför att TCO håller på att fundera på framtidens skatter. Och jag tror alltså att vi behöver ett ökat skatteuttag, och då är frågan hur ska vi åstadkomma det? Jag tror att staten måste säga ungefär så här, att vi kan inte använda lika mycket skatter som vi har gjort till att betala välfärden för de som är yrkesaktiva har inkomster. Och den välfärd de konsumerar, det är sjukförsäkring och arbetslöshetsförsäkring. Där får vi successivt föra över finansieringen till dem, så att man ser det precis som pensionsavgiften i deklarationsblanketten. Och så får vi behålla skatteintäkterna som idag används för att finansiera de här systemen och lägga på äldreomsorgen. Och det här är ju någonting, tycker jag, verkligen som man i en organisation som TCO måste fundera på. Hur ska vi som aktiva löntagare i förvärvsaktiv ålder kunna ta ett större ansvar för välfärdens finansiering när vi egentligen inte använder någon annan välfärd än de här försäkringarna? Och vad säger Göran Zettergren om det? Jag passar. Ja, här säger han. Ja, Lars? Ja, alltså, ett sätt, jag tror att flera har varit inne på det, ett sätt att öka så ja, legitimiteten för olika skatter kan ju vara just att öronmärka dem. Öronmärk fastighetsskatten för försvaret eller för ökade statsbidrag till kommunerna till exempel. Det är ett sätt att göra det klarare, så att säga, varför de behövs. Okej, Karin, var det en bra idé? Jag har själv föreslagit att vi skulle ha en värnskatt för skolan till exempel. Och att man skulle säga att vi återför det sista jobbskattavdraget och tar alla pengarna och lägger på skolan. Jag tror det skulle vara ett sätt att få värnskatt används då lite felaktigt i relation till skattesystemet hur det ser ut idag, men mer för att värna skolan då. Men det är ju också en farlig väg, därför att om du har för många specialdestinerade öronmärkta skatter så blir det svårt att försvara de skattehöjningar som behövs till inte så populära reformer och inte så liksom folkligt förankrade reformer. Men ett par stycken, jag kan hålla med, skolan och försvaret, sen kan det vara stopp. Och så nöjer vi oss med fastighetsskatten som gör. Okej, okay, nu tar vi fler frågor. Mikael Persson, och jag har en fråga om det här med arbetsmarknad och arbetsintegration egentligen. För att skattesystemet skiljer ju, som vi har sagt, på arbete och kapitalinkomst. Men om jag går mellan egenföretagare i ena änden och anställd i andra änden, det är väl klart att jag då försöker få min så kallade lön som uttag av kapital om jag kan. Så kanske vi behöver någonting som är gemensamt, i och med att vi ser att jag kan sitta här och jobba i Taiwan om jag vill och göra digitalt och har hela världen som arbetsmarknad. Hur gör man då lokalt? Du betalar skatt till taiwanesiska skattemyndigheten, det är väl svaret. Jag bor i Sverige. Ja, det beror på hur länge du vistas i Taiwan. Nej, men alltså, grundsvaret på din fråga är ju, jag har ju redan angett svaret, likställ så långt som möjligt beskattning av arbetskapital.
så bortfaller bekymret, bortfaller behov av sådana här konstiga 3-12-regler. Jag sa att det är 5 personer i landet som vet, det är ett ohyggligt komplicerat system, som vet hur det är sammansatt. Och som ändå hela tiden har utsatts för kritik av vissa grupper för att det är för stränga regler, lätta, och det har lättats ett antal gånger. Förut var det en spärr mot skatteundandragande, nu är det en uppmaning till skatteundandragande. Det är ett fullständigt absurt system, och det är som sagt för att folk inte begriper hur det fungerar, det därför inte kritiseras hårdare än vad det gör. Likställ de här skatterna så långt som möjligt så försvinner det problemet. Varsågod. Ja, tack. Är det på här? Ja. Johan Fall heter jag från Svenskt Näringsliv. Jag får tacka för mycket intressanta diskussioner och väldigt intressant att höra bland annat då alla de synpunkter som har kommit fram på att höga marginalskatter, problem för sysselsättningen, flyktiga kapitalbaser och så vidare. Men ämnet här var ju skattereform. Och där kommer då min fråga, egentligen 3 saker då. Det handlar om förhalning, halvmesyr och konkurrenskraft. Och vad jag menar med det är att är det inte en väldig risk här nu att man har en massa viktiga skattefrågor som behöver lösas. Och så släpper man dem och så hamnar man i en lång utredning om en skattereform. Och alla kan vara för en skattereform så länge man själv får bestämma vad den innehåller. Men det är väldigt olika. Så att, är det inte en väldig risk att man förhalar angelägna åtgärder som behöver göras redan nu? Nästa fråga är då halvmesyr. Alltså om man nu gör det. Vi har hört att rent matematiskt så är parlamentariskt läget sådant att vi behöver många partier med här. Är det inte risk för att det också är många väljargrupper som ska tillgodoses och att man kanske skickar räkningen till slut till näringslivet som inte har någon rösträtt? Och där kommer vi till min tredje fråga, så konkurrenskraft. Det har jag varit inne på. Det är en otroligt viktig, en helt annan förutsättning idag. Men de förutsättningar som jag tycker många har pratat om här, det är att man vill ha ett skattereform som det var för 25 år sedan med likformighet och enhetlighet. Är inte konkurrenskraft och effektivitet helt andra parametrar som kommer mycket högre i prioriteringen nu? Oj, det var en omfattande fråga. Bengt ser ut att vilja ge. Alltså de komplikationer du pekar på, de har vi ju delvis talat om här. Att det finns sådana komplikationer. Det är svårt att se exakt hur en reform ska kunna komma till i det parlamentariska läge vi har. Men det finns ju också steg, jag tror det var Linda som var inne på förut, att även om man nu går och väntar på en större reform så finns det ju steg man skulle kunna ta. Och ett sådant förslag som kom fram i en utredning för ett år sedan ungefär, det var att likställa främmande kapital, alltså lånat kapital och eget kapital i företag. Idag gynnar man lånat kapital, vilket gör att under finansiella kris till exempel så är det många företag som avskedar personer därför att de har inte riktigt den styrka de skulle behöva ha. Och där, när det var ute på remiss så sa Svenskt Näringsliv nej till detta i stort sett, alla de konkreta förslagen. Det tycker jag var väldigt beklagligt, därför att Svenskt Näringsliv var mer positivt. Då hade vi kanske fått se den reformen redan. Jag hoppas den ska komma ändå, men det är ett exempel på steg som vi kan ta snabbare medan vi väntar på de här lite större reformerna som vi diskuterar nu. Elinor? Jag tycker också att olika instanser har olika uppgift här. Jag tycker inte att det är att förhala någon annan process för att vi som ungdomsförbund eller vi som debattörer driver en annan linje samtidigt. Tvärtom så skulle jag säga att när blockpolitiken eller det parlamentariska läget är oförmöget att göra det, då är det än viktigare att vi vågar göra det istället och se bortom det läget. Så tvärtom, vi förhåller inte, vi bara möjliggör här för det andra. Lars, nu har vi ont om tid. Så det är en principiell fråga så att säga. Ska man satsa på stora reformer eller ska man ta många små steg? Och där tycker jag ändå erfarenheterna talar för att när man tar små steg, då lämnar man väldigt stort utrymme för olika intressegrupper. Man blir dåliga beslut. Alltså fastighetsskatten kan vi ta, momsen. Eller diskussionen som vi nu har, att många säger att det går inte det här med fastighetsskatten. Då tar vi bort ränteavdragen istället. Men det är ju egentligen inget bra, va? För att vad gör vi då? Ja, då skapar vi både ineffektivitet, att den som har eget kapital får en skattesats, men den som måste låna får en annan skattesats. Och vi skapar orättvisor mellan de som kan köpa en bostad med eget kapital eller med sina föräldrars kapital och de som inte kan. Och gör vi det, så att säga, ta bort ränteavdragen, ja, då kommer vi aldrig att återinföra en fastighetsskatt, utan då inför vi liksom dåliga asymmetrier i hela systemet. Och därför tror jag att det behövs så att säga, en samlad översyn. Erik? Jag håller i stort sett med om vad Lars sa. Och jag skulle säga att det är inte diskussioner om en stor skattereform som utlöser inaktiviteter i politiska systemet. Alltså den inaktiviteten beror på helt andra saker, framförallt på det parlamentariska läget. Man tror inte man klarar att göra just någonting. Därför händer så lite.
Jag måste, Bengt och jag har varit eniga om det mesta, men vi är inte eniga om det här företagsskatteförslaget. För faktum är att om det förslaget genomförs så ökar det ytterligare skillnader mellan beskattning av arbetskapital. Alltså man ska, det beskattas i två led. Vi har bara talat om inkomstskatten, men de beskattas i ett första led, bolagsskatt som är 22%. Den skulle ha sänkts till 16,5%. Medan löneinkomster, i varje fall över en viss nivå, beskattas med 31%. Så gapet skulle öka ytterligare. Därför tycker jag det var ett dåligt förslag att genomföra. Okej, Linda får sista ordet nu. Ja, jag tänker att Svenskt Näringsliv borde ju uppskatta att vi driver på för någonting som är blocköverskridande, det vill säga att Löfven sträcker sig högre ut, snarare än att han ändrar skatterna genom att samarbeta med Sjöstedt. Får jag ställa en fråga till Svenskt Näringsliv? Alla här har velat höja skattetrycket. Vad tycker Svenskt Näringsliv? Ja. Som jag var inne på, alltså, konkurrenskraft och effektivitet är väldigt viktigt. Jag skulle kunna nämna också att mellan 2000 och 2014 så sänkte skattetrycket i Sverige från 51 till 44% samtidigt som skatteintäkterna ökade som är 260 miljarder realt under den tiden. Okej, men så att det går att sänka skattetrycket för att få konkurrenskraft och den vägen också få ökade intäkter. Betyder att du vill ha sänkt skattetryck? Jag tror att det behövs för konkurrenskraften. Okej, en avvikande röst här. Då får jag tacka er alla. Jag får tacka publiken. Nu ska Britta säga något klokt till sist. Jag vill bara säga framförallt stort tack till alla som har deltagit. Vi blev utmanade av Bengt. Jag känner mig inte särskilt utmanad. Jag vill också påpeka att TCO-medlemmarna faktiskt till stor del finansierar, överfinansierar till exempel sånt som A-kassan. Så att vi drar nog vårt strå till stacken skulle jag vilja påstå. Men jag skulle verkligen vilja ge ett stort tack för att ni alla har gett oss en oerhört massa goda argument för varför det behövs en genomgripande skattereform. Och ni har också gett oss en massa goda förslag på vad som behöver ses över. Så tack så hemskt mycket för det. Det kommer att berika och göra vårt skattepolitiska arbete mycket bättre. Och det kommer underlätta våra möjligheter att nå framgång. Ni kommer att höra mer från TCO i den här frågan. Det kan jag garantera. Vi kommer att återkomma med förslag. Och precis som så många andra har understrykit här tidigare idag. Vi behöver en samling i Sverige kring de här frågorna om det ska vara möjligt att åstadkomma förändringar som gör Sverige bättre. Tack för idag. Tack för att ni lyssnade.